Jag ska skriva som en enda potens och då tänker jag använda mig av potenslagarna. Och i A-uppgiften så använder jag mig av den här potenslagen som säger att har jag samma bas och så sen har jag multiplikation och så sen har jag två stycken exponenter. Så kan jag skriva det som en enda potens men där jag adderar exponenterna med varandra. Så här så får jag då X. Sedan har jag då 7 adderat med minus 2. 7 adderat med minus 2 det är det samma som 7 minus 2 och det blir 5. Så här har jag då x upphöjt till 5. I b-uppgiften så använder man av den här räknelagen som säger att en bas upphöjt till en exponent dividerat med samma bas upphöjt till någon exponent. Då kan jag skriva det som den här basen upphöjt till exponenten som finns i täljaren. Subtraherat med exponenten som finns i nämnaren. Så det blir alltså x upphöjt till 6 minus 8. 6 minus 8 är minus 2. Så jag kan skriva det här som x upphöjt till minus 2. Och I C-uppgiften så använder man också av en potenslag och då är det den här potenslagen. Och Där ser ni att man kan multiplicera exponenterna med varandra. Så här får jag 4 upphöjt till X multiplicerat med 3. Och det kan jag skriva som 4 upphöjt till 3 stycken X. Sådär! De tre följande uppgifterna, D till F, kommer som en enskild film.